Så där är det, Snigel. Men rätt som det blir du nog kär i någon som är kär i dig. Oj, nu ringer det. Hallå, det är Björne. En bortsprungen hund. Brun. Med svarta prickar. Ja, det stämmer. Vägrar han att gå sin väg. Men han är väldigt sällskaplig. Morrar han? Oj då. Ja, men hon kanske också vill. Det kanske inte bara är Hugo som. Skäll inte på Hugo. Skäll inte på Hugo. Han rår väl inte för att han gillar er antik. Skäll inte på Hugo. Skäll inte på Hugo. Om han står i eran trädgård och skäller och gnäller, så är det ju bara Hugos naturliga instinkt som gäller. Ja, men förstår du, i spelet finns det antal också. Vi vill verkligen inte få det förstört på det här viset. Skäll inte på Hugo. Skäll inte på Hugo. Han ville väl bara nosa på er antik. Skäll inte på Hugo. Skäll inte på Hugo. Det uppstod en lite ljudmusik. För så står det till med hundarnas romantik. Så det sa. Skäll inte på Hugo. Skäll inte på Hugo. Era lilla söta tax är riktig lurig fax. Hon lockar på Hugo och gläpser, nu är det dags. Ja, vad är det för en byracka egentligen? Skäll inte på Hugo. Skäll inte på Hugo. Om man ylar emot månen, ja men sätt på grammofonen. För han vill ju bara tvista med er antik. Så sätt på lite svängig musik. Här kommer ju Hugo. Hej Hugo. Så, jag lugnar dig lite. Har du varit ute och lekt med taxflickan? Ännu är allt bra för tjus. Hej tjej. Kom in. Hej Björne. Och hej på dig Hugo. Vad hoppar. Vi får nog dressera dem lite bättre. Sitt fint. Han är lite upphetsad bara. Kär. Och det är Snigel också. Fast olycklig. Stackarn, vad ska vi göra åt det? Han vill nog gråta ut. Kom och lägg dig i mitt knä, Snigel. Vi lägger en filt över honom. Så ja, Snigel.